Det finns 7 saker vi säger i skolan. Jag är trött. Det är kallt. Jag har ingen penna. Vad är det för mat idag? När slutar vi? Jag vill hem. Jag fattar inte. Ja, men det är hejdlöst. Mimi. Hallå gott folk, det här är Antti Åhli och hjärtligt välkomna tillbaka ska ni vara till min YouTube-kanal eller en ny video på min YouTube-kanal. Jag heter Anton, Antti Åhli från Jönköping. Om det här är första videon du ser på ifrån mig så ska du självklart prenumerera. Det får du inte glömma, eller hur? Idag tänkte jag göra typical lärare. Det har varit väldigt många som tjatade efter en ny typical lärare, typical video då när jag gjort typical pappa. Jag gjort typical mamma och jag gjort typical pappa. De får ni kika in efter ni har sett den här videon om ni inte har sett dem. Nu tänkte jag göra typical lärare. 99% av er som ser den här videon har gått i skolan. Och jag hoppas verkligen ni kommer känna igen er, komma ihåg och liksom känna igen er från de här punkterna jag säger då. Om ni gör det, glöm inte ge videon en stor fet tumme upp. Skriv även i kommentarerna vilka punkter ni känner igen. Eller om det är någon punkt som jag inte har med som kanske jag borde haft med. Eller som är lika obvious som de andra då. Men ja, vi kör väl helt enkelt. Jag hoppas ni kommer tycka videon är rolig. Man tittar på film med klassen. Då stänger alltid läraren av när det är som mest spännande. Eller hur gott folk? När vi får en vikarie så byter alla namn och plats. Och sen den här jobbiga känslan du vet när läraren fortsätter undervisa när lektionen redan är slut. Och i vissa lägen tycker man ju lite synd om läraren. Kanske när läraren skämtar och alla får låtsas skratta då eftersom skämtet kanske inte var så kul. Och man har ju suttit liksom och räckt upp handen i 10 minuter. Då tar ju läraren självklart den som precis räckte upp handen. Hur många gånger har man inte hört läraren säga ta av dig mössan? Men herregud, det är ju en keps. Nu använder jag dock en mössa, men jag använde alltid keps när jag gick i skolan. Och jag fick alltid höra ta av dig mössan. Fast det är en keps. Ursäkta. Ungefär likadant när läraren ta av dig jackan. Det är askallt i klassrummen, är det bara jag? Det är ofta läraren liksom, läraren kommenterar mycket, de säger mycket, de har många åsikter. När man går fram med provet, när man har suttit i 4,5 timmar och skrivit ett prov, man har precis lämnat in det, vad ska läraren säga då? Inte, gick det bra? Vad bra, utan de ska skriva, har du skrivit namn? Läraren har så stort inflytande på sig, eller hur? Som när läraren går ut ifrån klassrummet, vad händer med eleverna och klassrummet då? Det blir kaos. Om man ska högläsa ur boken gott folk, det är då man inte försöker få ögonkontakt med läraren. Och läraren har även de mest absurda anledningarna varför vi ska lära oss saker. Magistern, varför ska vi lära oss det här? Det står i läroplanen. Eller när alla börjar plocka ihop och ska förbereda sig, du vet lektionen är slut, vad säger läraren då? Det är 1 minut kvar! Vad händer på 1 minut? Det är inte så att vi kommer på botemedlet i cancer på 1 minut. Eller när man var mindre och du vet att du skulle ha en friluftsdag eller någonting. Bara det är asdåligt väder, läraren. Det finns inga dåliga väder, bara dåliga kläder. Och sen, som jag var ju en sån medelmåtta i skolan. Och när jag äntligen gjorde någonting bra, du vet, då fick jag inte A eller MVG. Då fick jag en guldstjärna i fucking kanten. Är jag inte värd mer än det? Och likadant när, läraren är ju bäst på att ljuga och mytta också. När man råkar skriva i en bok, eller typ råkar slava bort en bok. Boken kostar 500 spänn men egentligen kostar den 55 kronor typ. Och läraren är ju så oteknisk också. Jag vet inte om det är så för er men så var det verkligen för mig. Jag har ju tagit studenter nu men när jag gick i skolan så varje gång man skulle se på film så lägger alltid läraren musen på stopp och play-panelen så den aldrig försvinner. Det är så störande. Och varje gång man skulle se på film, du vet den känslan av läraren. Idag ska vi se på film och man bara yes! Och så säger läraren, det blir en svartvit kunskapsfilm om atomer på tyska. Det finns ingen större besvikelse. Läraren är ju så dubbelmoralisk också, är den inte det? De skäller på oss i 3 år, men sen på skolavslutningen, ni har varit den bästa klassen. Va? Nej. Hur kan de säga så om de alla år har skällt på oss? Varje gång man ska gå på toa. Varför gjorde du inte det på rasten? Och samma när eleven är liksom 2 minuter för sen till lektionen. Men själv så kommer läraren ibland 10, 15, 20 minuter för sent lektionen. Det är så svårt att ta in kunskap från någon som är så dubbelmoralisk. Jag har haft väldigt många lärare i mina år när jag gick i skolan. Och väldigt många av dem var dubbelmoraliska. Om det är någon lärare som tittar på den här videon så tänk på att det du gör, det gör också eleverna.
Du kan inte säga till eleverna, ni ska inte göra som jag gör, utan ni ska göra som jag säger. Utan du måste göra som du vill eleverna ska göra också. Du kan inte komma för sent varannan lektion, men skälla på elever som kommer för sent. Om du kommer för sent, kommer elever för sent. Du kan inte sitta och hålla på med mobilen och räkna med att eleverna inte ska göra det. Det måste du tänka på, läraren, om du ser på den här videon. Men gott folk, jag hoppas ni tyckte om videon, att ni kände igen er, att ni tyckte den var rolig. Jag tycker de här är klockrena. De stämmer verkligen in asmycket på mig och mina år i skolan. Och det hoppas jag de gör på dig också. Ge den här videon en fet tumme upp. Kommentera vilka punkter ni känner igen, om det är någon som jag missat och så vidare och så vidare. Ni får inte glömma att prenumerera på min YouTube-kanal. Dela gärna videon, det hjälper ut svint mycket. Det finns en länk här nedanför, en Twitter-länk som ni jättegärna får gå in och retweeta. Det hjälper ut, det hjälper ut asmycket. Men det var egentligen allt jag hade för idag. Ha det så gött, gott folk, så kör vi en ny typical brorsa, typical syster, typical syskon, kanske igen. Ha det så bra, gott folk, hej på er.